Hej! Det vi ska göra nu är att fundera på hur man grafiskt kan presentera resultatet från en multipelregression. Så om vi har en enkel regression, alltså en oberoende variabel, en x-variabel, så då använder vi typiskt sett ett spridningsdiagram i stil med det som vi ser här. Och sen kan man också då rita in regressionslinjen i det här diagrammet. Ja, men om vi har en multipelregression, så då har vi ju två x-variabler eller fler. Men ett sånt här spridningsdiagram, det har ju bara en x-axel. Så frågan är, hur löser vi det här? Ja, ibland så kan man ta och så att säga kombinera flera spridningsdiagram i ett. Och vi ska ta och se ett exempel på det nu. Så här tänker vi oss att vi vill mäta löneskillnaden mellan personer med universitetsexamen och sådana med gymnasieutbildning. Men vi vill inte bara mäta den här råa löneskillnaden mellan grupperna, utan vi vill också kontrollera för avgångsbetyget från gymnasiet. Så vi vill alltså köra en multipelregression i stil med det här. Så vår utfallsvariabel är lönen och vi vill se hur den varierar beroende på om man har universitetsexamen eller inte och beroende på avgångsbetyg från gymnasiet. Så uni, det är en dummy, den antar värde 1 för dem med universitetsexamen och värde 0 för dem med gymnasieutbildning. Betyget, det är genomsnittligt avgångsbetyg från gymnasiet. Så här tänker vi oss att alla personer i data har tagit studenten, så alla har ett avgångsbetyg från gymnasiet. Okej, så när vi kontrollerar för betyget, ja, då ställer vi oss själva frågan. Vad är löneskillnaden mellan universitetsutbildade och gymnasieutbildade? När vi jämför personer med samma avgångsbetyg från gymnasiet. Så om vi jämför personer som var lika duktiga i skolan, ser vi då någon extra avkastning på att dessutom ta en universitetsexamen? Okej, så det är det som B1 här mäter. Okej, så här ser resultatet ut. Koefficienten för uni har värde 500. Så vad betyder det? Jo, det betyder att universitetsutbildade i snitt tjänar 500 euro mer än gymnasieutbildade, kontrollerat för betygen. Och koefficienten för betyget är 200. Så för varje extra betygspoäng så ökar lönen i snitt med 200 euro, kontrollerat för om man har universitetsutbildning eller inte. Okej, så nu vill vi illustrera de här två effekterna grafiskt. Effekten av universitetsutbildning på lön och effekten av betyget på lönen. Men hur kan vi då göra det här? Ja, om vi skulle bara ha en oberoende variabel, säg betyget här. Då skulle det inte vara några problem. Då skulle vi kunna göra precis som vanligt. Ett spridningsdiagram med lön här på y-axeln och betyget på x-axeln och sen observationerna på det här viset. Så låt oss göra just det här, men först bara för den ena gruppen. Ta för personer utan universitetsexamen, alltså de med gymnasieutbildning. Okej. Så hur ser då regressionslinjen ut för personer utan universitetsutbildning? Ja, för att se det så sätter vi uni här, lika med 0. För personer utan universitetsutbildning har ju värdet 0 på den här variabeln. Och då får vi följande regression. Så 900 plus 500 gånger 0, alltså 0. Och sen plus 200 gånger betyg. Okej, så här ser regressionslinjen ut för den här gruppen. Och nu kan vi ta och rita in den regressionslinjen i ett spridningsdiagram som vi har gjort här. Tillsammans med observationerna för den här gruppen. Nu ja, låt oss nu se på den andra gruppen, de med universitetsutbildning. Så hur ser nu regressionslinjen ut för den gruppen? Ja, för att se det så sätter vi uni här lika med 1.
Så då har vi att lön hatt är lika med 900 plus 500 gånger 1. Alltså 500. Och sen plus 200 gånger betyg. Och 900 plus 500 är 1400. Så det här är då 1400 plus 200 gånger betyg. Så det här är nu då regressionslinjen för personer med universitetsutbildning. Och här har vi nu ritat in den regressionslinjen i ett spridningsdiagram tillsammans med observationerna för den här gruppen. Nåja, nu när vi har de här två spridningsdiagrammen så låt oss nu kombinera dem i ett spridningsdiagram. Så vi sätter in de här två figurerna i samma figur och då får vi följande. Så här har vi nu, vi ska se, i rött här så har vi regressionslinjen för de universitetsutbildade. Och i orange så har vi linjen för de med gymnasieutbildning. Okej, så den här figuren, den illustrerar nu dels att lönen, den ökar med betygen. Och lutningen på de här linjerna är 200. Det är koefficienten för betygen. Och sen så ser vi också att det finns en löneskillnad mellan de här grupperna. Och det är det här vertikala avståndet mellan linjerna. Så det här avståndet, det är just 500 euro, alltså koefficienten för uni. Tack och hej!